Kor kan. Kan kor. Frågar inte om lov. Kastar rumpan mot himlen. Låter glädjen brusa baklänges genom kroppen. Kor kan. Det är inte plommon varje dag, men plommonträdet är träd lika fullt, precis som solen är sol också bakom molnen. Cykeln är cykel dag och natt. Cykeln är cykel också när den står still, men mest cykel är den när den rullar och solen skiner på ett träd som dignar av plommon. Det rycker till dig till farten, sätter den i munnen, mister balansen och kör i diket med brak. Sen är inte cykeln cykel mer. Benet är ännu ben, ett brutet ben. Och plommonet, vart tog det vägen?